ut svängen. Och håll ut på ingången med träd, akta ut utgången. Och höger ett, håll ut, höger ett, stoppa. Håll ut, stoppa. Vänster fyra, spin in där. Och vänster fem, är det krön för 50. Och höger fyra. Och höger till fyra. Vänster tre, lusten in i lada. Vänster tre, minus tre, sänder vi lada. Knyper. Höger 3 plus. Höger 3 plus. Knyper. Vänster 5. Knyper. Öppen hårnål. Knyper. Till öppen hårnål höger. Öppen hårnål höger. Speed exit. Och speed 50 krön. 20 krön. 20 krön. Höger 3 minus. Och öppen höger 1. Speed exit. Och 100, speed exit. 100, krön 50, krön till line, vänster krön till line, vänster 4, 50. Och höger 2 minus, öppnar över mål. Och höger 2 minus, öppnar över mål. Sjukt bra kört, tjusigt. Sjukt bra kört.